48 polischefer har gått emot Donald Trumps politik som innebär att migrantfamiljer med barn placeras i förvar. I ett gemensamt brev uppmanar de politiker till att ta fram alternativa lösningar för barnens skull. Efter skarp kritik stoppade Trump häromveckan ordern och enligt det nya som infördes ska barn hållas tillsammans med sina gripna föräldrar, ett beslut som även det upprört många.